Carnegie är ett av Sveriges äldsta varumärken. Idag har vi 600 medarbetare som arbetar i topprankade verksamheter inom områdena securities, investment banking och private banking i sammanlagt 8 länder. Det jag tror skiljer Carnegie från andra investment banker är att vi är en väldigt platt organisation. Och med det menar jag att vi har chefer som är en del i den vanliga verksamheten och arbetar ut mot kund. Arbetar med att föra över sin egen erfarenhet på yngre medarbetare. Och på detta sätt så tror jag att vi är mer uppdaterade på branschens utveckling jämfört med om vi bara skulle sitta och vara så att säga chefer i traditionell bemärkelse. Carnegie, Oskar. Det jag gillar mest att jobba på Carnegie, det är just tempot och drivet, det som finns här, och den sociala biten definitivt. Sen så också det som är underbart, mest fantastiskt, är egentligen att varje dag man kommer in här så är det som ett oskrivet papper. Man vet inte vad som kommer ske eller vad som kommer hända. Det som jag tycker är kul är att man får väldigt bra inblick i nordiskt näringsliv. Man får arbeta med aktuella frågeställningar och företag. Sen är själva arbetet väldigt varierande och inspirerande eftersom man arbetar i nära samarbete med ledande personer i näringslivet och man får en gedigen inblick i både stora och små bolag i en rad olika branscher, vilket i sig är väldigt kul. Carnegie som arbetsplats präglas av en stor entreprenöriell anda, vilket gör att du som anställd har väldigt stora möjligheter att driva egna projekt. Dessutom så har du väldigt bra utvecklingsmöjligheter. Du kan lägger du ner väldigt mycket energi så kommer du väldigt snabbt framåt i den här organisationen. Det är framgångsrika medarbetare som tillsammans bygger styrkan i vårt varumärke. Vill du vara med och forma framtidens Carnegie?